Långt ner Han kommer inte långt ens upp. höra det här skottet tror jag. Berg är bredvid tegelhuset, han sitter helt still. Jag provar att ta skott, ser man han för er eller? Vad sa du? Jag tar skott nu. Måste ju prova alltså. Jag fick han! Va? Jag fick en rätt i kolan i 900 meter eller något. Jag kollar här. Han är tyvärr död alltså. Driver du? Vilket jävla skott! Revenge, 1000 meter. Det var rätt i kolan, mössan i... Nej, nej, du driver. Fan vad det är. Fan vad det är, jag ska kolla själv. Jaha, Merlin backpack, det var den som han hade. Ja. Är det sjukt, alltså! Rätt i bollen, alltså.